Här ja. Jag springer in igen, här vill inte jag vara ute. Fan, vilken mix! Här vill inte jag vara. Vi sticker in. Jävlar, vad var det någonstans? Jag fick... Där, precis på det huset. Det var så högt ljud, jag hade aldrig varit med om det. Det måste ha slagit rätt på det gula huset. Vi går bort från fönstret. Vad säger du? Nej, jag kan inte, jag fastnar i... Fan. Satan. Oj, kära någon, det här har vi glömt bort.